live. Därför att jag spelar in den 10:15. Därför att jag är på Kretsloppshuset i Mörsil. Jag heter Marie Rödemark och det här är kanske lite svårare. Det är för nybörjare men avancerade nybörjare. Svenska. Jag är på Kretsloppshuset i Mörsil. Jag var här i våras var jag här. Och då hade inte alla blommor slagit ut än. Och sen har jag fått förfrågan om att men kan du inte gå till Kretsloppshuset när det är blommor? Det är en fantastisk miljö. Uppe i taket så finns det blommor. Det ringlar sig. De har ju satt upp så att man kan se blommorna i taket. Här finns det ved och en kamin. Sen kan man gå runt och titta. Det är otroligt fina kafémöbler. Det är sån här gammal soffa. En gammal kökssoffa. Och det är gamla träbord. Och stolarna ser lite olika ut, alla stolar. Och en vacker blå dörr för att gå till toaletten. Och här har vi öppen dörr också. Jag ska vända så får ni se här. Här var jag i våras. Och nu har blommorna växt mer. Här är det faktiskt ett träd där de flesta frukter har redan blivit klara faktiskt. Och man kan se några frukter. Det var ett persikoträd. Ni ser vad vackert. Vilken miljö att fika i. Här är det aloe vera. Olika typer av blommor. Jag går hit tidigare därför att det brukar komma väldigt mycket folk klockan 12. Här har vi massor med olika krukor. Undrar om de här är äkta. Ja, jag tror faktiskt att det här är vindruvor. En vindruvsstock. De är äkta. Äkta vindruvor. Hemskt sura. Just nu. Ett vackert café. Jag ska gå ut sen. Men jag tänkte bara visa er. Om man står här och tittar. Ser ni vad vackert det är? Vilken miljö. Här sitter alla och jobbar. Vill ni vara med? En liten stund kan ni vara med. Hej, hej. Här har vi Erika som jag har bakat med och varit vid Tännforsen med. Ja, Här här är chefen. Här har vi chefen som heter... Inte alls. Heter inte alls. Och här har vi... Världens bästa chinage. Världens bästa chinage. Jag ska ha hans son i franska. Jo. Och här... Mario. Vad sa du? Att... Mario. Mario. Ja. Mario. Det är ett finskt namn. Ja. Som är lite svårt att säga ibland. Man måste uttala Mario. Mario. Verkligen. Jag tycker chinage. artikulera. Chinage. Ja, jag filmar lite vid en meny här också. Alltså, jag funderar faktiskt på fika här sen. Oj då. Kanske en chokladkaka med chokladglasyr och grädde. Och fjällkvanne. Jag måste ta på mig. Och här har ni efterrätterna. Det är väl de som är godast, eller? Förra gången jag var här, då var det så mycket folk här. Så då kunde jag inte visa. Här har ni smörgåsar.
Det är focaccia med laxröra på varmrökt regnbågslax från Börtnan. Här finns det hemmagjord färskost. Och de gör egna kalljästa surdegsbaguetter med älg, och salami och skärvångens brie. Ni ser, här gör de egna drycker. Blåbär, rabarber, lingon. Har ni några bikuper i år? Nej. Inga bikuper? Nej. Inget bivatten heller? Inget bibad. Nej, vi ska gå ut i... Vi har fiskar i dammen. Här nere finns det fiskar. Ja, det finns en butik som jag visade förut. Här har de en butik med allt möjligt i. Jag är här lite innan därför att det blir alldeles för mycket folk sen. De öppnar snart, så nu satt personalen och tog en fika. Här luktar det jättegott. Det är synd att ni inte kan känna lukten i filmen. Här står jag vid massa te. Luktar supergott. Ja, jag ska gå ut och visa trädgården också. De har så, det är låst här. Jag kanske ska gå ut en annan väg. Nej, det var inte låst. Nu är jag ute. Det är ganska fint väder idag. Det är lite blåsigt och lite kallt. Men helt okej. Nu ska vi se. Här har vi trädgården. Eller framförallt så är det så vackert på framsidan. Ser ni? Vilken otroligt härlig ockragul färg. Och sen är det ockragult och rött och blått. Jag tycker att det faktiskt är helt otroligt. Här har de en liten fontän. Jag tror inte det var vatten i fontänen förra gången vi var här. Förut har de haft bikuper och då hade de bibad, alltså där bin kunde dricka vatten och humlor. Men här står det namnen på alla blommor och växter. Här har vi daglilja. Här har vi gulltörel. Stjärnflocka. Jag ska sätta mig sen och fika här. Jag ska gå in i trädgården där det är lummigt. Lummiga träd. Och här kan man sitta och fika överallt. Ni vet att fika, det är nästan en OS-gren för svenskar. Vi älskar att fika. Det finns små gångar som man kan gå in på här. Så ni ser. Det är olika växter och jag tror att det är väldigt mycket växter här som är typiska för Jämtland. Men Mörsil har mycket bättre växtzon än vad vi har i Duved. Det är bara 4,5 kilometer hit ifrån Duved. Men det är en helt annan växtzon här. Jag tror vi har 7-8 i Duved. Och här är det 5. Så det skiljer nästan 3 växtzoner.
Ni ser att det blåser lite här. Jag hoppas att min mikrofon gör så att det inte tjuter i mikrofonen. Ja, vad har hänt sedan förra söndagen? Jag har börjat att jobba. Nu är sommarlovet slut, semestern är slut. Och jag har börjat att jobba. Varje år så tänker jag att vad det ska bli tungt att börja jobba igen efter semestern. Men sen när man väl kommer till skolan så är det väldigt trevligt att träffa kollegorna igen och att få börja tänka, vad ska jag göra i år med mina elever? Jag tror att jag börjar mitt 36:e år som lärare. Jag började som lärare 1989 i augusti. Så det blir mitt 35-36 år som lärare. Och jag tycker fortfarande att det är fantastiskt roligt att vara lärare. Jag älskar kontakten med mina elever. Och jag får en slags inre tillfredsställelse när mina elever lär sig saker. Jag tycker det är magiskt att vara lärare. Är det några utav er som är lärare? Jag är med i chatten. Nej, jag kan inte vara med i chatten eftersom jag måste göra den här offentlig. Men jag är med i kommentarerna till den här filmen. Så om ni vill prata så får ni prata i kommentarerna till filmen. Och sen så blir det att svenska undertexter lite senare ikväll. Det brukar ta tid för YouTube att publicera live-videor så att det går att lägga undertexter på dem. Det är någon annan funktion, jag vet inte vad. I Mörsil är det sol och blåsigt. Och jag sitter på en röd stol vid ett stenbord faktiskt. Det här är ett stenbord. Jag ska fika, tänkte jag. Jag ska beställa fika så fort de öppnar. De öppnar klockan 11 och jag är här lite för tidigt. För att det inte skulle vara några människor här. Jag börjar snart bli frisk från min covid. Jag fick covid den 20 juli. Och sen har jag hostat. Och hostat och hostat. Framförallt på nätterna. Jag smittar inte. Man smittar bara kanske de första veckan. Och då höll jag mig isolerad. Det är synd att jag inte kan visa. Men jag fyllde 60 år den 25 juli. Och då var jag sjuk. Och jag har haft konstig smak. Så det har inte smakat så bra. Så därför så gjorde vi min födelsedagsmiddag igår. Och jag tog massor med bilder på maten. Och för igår kunde vi äta utan att allting smaka kemikalier. Så det var jag och Thomas och vår 17-åriga son Jonathan som var och åt på en fantastisk restaurang i Duved som heter Myra. Alltså en myra, en liten myra som bor i myrstackar. Så den heter Myra. Man kan hitta den på nätet. Man söker restaurang och Myra och så Duved. Så kommer det upp. Och det är en kock från Algeriet där. Och han gör en fantastisk blåmusselsoppa. Eller blåmusseler säger man bara.
det är min svaghet. Jag älskar blåmusselsoppa. Men ofta så kan jag inte äta blåmusselsoppa eftersom det alltid är vitlök i. Och jag blir jättedålig av vitlök. Förut, jag gjorde en ganska stor tarmoperation 2013. Och då tog jag bort 25 centimeter av min tjocktarm, för den var helt trasig. Och jag blev sjuk 4 gånger per år ungefär i genomsnitt och fick åka ambulans till sjukhuset. Och så fick jag intravenös penicillin. Alltså att jag fick penicillin här. I 3 dygn så kräktes jag och fick penicillin. Och det tog ganska många år innan jag förstod att det faktiskt var vitlök som var orsaken. Så nu har de tagit bort den dåliga biten av min tjocktarm. Men jag vill ändå inte äta vitlök, för min tarm tål inte vitlök. Och jag har träffat väldigt många som inte tål vitlök. Jag tål allt annat, men inte vitlök. För då blir jag lite konstig i magen och så. Men jag hamnar inte på sjukhus i alla fall. Så på Myra, restaurangen i Duved, så gör han blåmusslor utan vitlök. Och jag kan äta blåmusslor. Han kokar säkert i vitvin och fänkål, tror jag det var. Och sen så åt vi en fantastisk... vi åt jämtländsk röding med mos gjort utav både potatis och palsternacka, tror jag det var. Och sen hade vi tänkt äta efterrätt också och ta en riktig 3-rätters. Men det gick inte, för då var vi supermätta. Så vi ska gå dit och äta efterrätten i veckan. Därför de har tiramisu. Och min son har aldrig ätit tiramisu. Och han vill absolut prova tiramisu. Ja. Jag kan ju inte kolla om ni hör mig nu. Oftast så frågar jag ju alltid, hör ni mig? Så jag hoppas jag inte spelar in hela den här videon live utan att ni hör mig. Det vore knasigt. Men det som är roligt när vi var på restaurangen Myra, det är att det jobbade en ukrainsk kvinna där som... När hon fick se mig så tittade hon så här. Och sen tordes hon inte kanske säga något först. Men sen så sa hon, är det Marie? Fast de flesta kallar mig Maria. Men jag heter faktiskt bara Marie. Och hon sa att hon hade tittat på mig och följt 5 ord per dag. Och jag har även 5 ord per dag översatt från svenska till ukrainska. Så hon hade den pdf-en också. Ja, jag sitter i trädgården på kretsloppshuset i Mörsil. Och jag ska snart fika, för snart så öppnar de. Så att jag kan få... Jag undrar om jag ska vara nyttig eller onyttig. Jag har inte ätit frukost, bara druckit kaffe. Men jag tror jag tar en kladdkaka till frukost. Är inte det lite, som man brukar säga ibland, wild and crazy? Lite galet att börja med en kladdkaka. Ja, jag tänkte faktiskt gå upp på baksidan av huset nu. Och visa vart de har höns här. En hönsgård. Jag får ducka för att komma under träden. Det blåser ganska mycket. Och solen skiner så att jag kanske får filma så här istället. Annars bara flimrar det utav sol. De har en ganska rolig skylt här.
Jag tycker om skylten. Okej, vad står det på den här skylten? Varning för höns. Man får köra försiktigt så att man inte kör på hönsen. Här har de ett växthus. Ska gå in i det växthuset och kolla. Det är också... Hej! Här har vi en som håller på att göra i ordning röjsågen. Ja. Ja. Här finns det en återbruksbutik i ett typ av växthus. Jag tycker allting är så smakfullt ordnat. Oj, här var det mycket varmare. Har ni sett vilka fina gamla bord? Och här finns en lampa. Man ser kanske inte, men det är faktiskt små lampor. På golvet så är det träflis. Det här måste ju vara morötter. Ja, här har vi morot. Här kommer en humla. Tycker de är jättegoda. Och här har vi väl gurkor. Är det inte gurka de här? Eller är det något annat? Här har vi luktärtor. De här luktar fantastiskt. Det är väl därför de heter luktärtor. Alltså de är helt magiska. Fortsätter in. Här finns det då en återbruksbutik. Låt sådant vi inte längre behöver få ett nytt liv hos dig. Här har jag faktiskt aldrig varit. Här kan man köpa begagnade saker. Man kan köpa skor. Kuddar. Barnsaker. Glas. Här har de nästan dukat upp så att det ska se trevligt ut. Och kläder. Och böcker. Alltså böcker. Ni kan gå in på vilken second hand som helst tror jag. Eller återbruk. Och köpa böcker för 10 kronor. Och i de här böckerna så kan ni kladda hur mycket ni vill. Det spelar egentligen ingen roll vad ni läser för bok. Det viktiga är att man lär sig nya ord. Och då spelar det faktiskt ingen roll. Den här litteraturhandboken. Någon sån har jag faktiskt haft och lärt mig allt utan till. Ja, det finns både romaner och faktaböcker och ja, kartor här. Här finns det även allt om mat. Alltså att man kan köpa en tidning och sen lär man sig alla matorden. Ja, jag tycker att det är bra att lära att gå på ett återbruk och köpa saker begagnat. Och framförallt böcker. Så att, jag menar, ni kan ta vilken bok som helst och sen så bara läser man. Nu tog jag Ulf Lundells Kyssen. Och sen läser man första meningen. Jag öppnar en sida här. Vilken som helst. Jag känner mig som en höstack, sa jag i morse till doktor Smet. En höstack.
Ja, en torr och gul höstack på en stubbad åker. Jag menar, hur många ord är det inte som är nya där? Höstack. Stubbad åker. Och sen fortsätter meningen. Och inne i höstacken gömmer sig en räv. Och långt i fjärran på andra sidan ån, där jagar hästar och hundar och rävjägare fram. Så känner jag mig. En dröm som ofta återkommer, om man säger. Alltså, många utav er är säkert uppåt 5 ord bara där som är helt nya. Därför att om man läser böcker, då lär man sig ord kanske som man inte skulle ha lärt sig annars. Så snälla, när ni lär er ett språk, läs böcker, skriv ordlister, börja använda alla orden som ni, alltså att man använder dem aktivt. Man börjar att försöka få med höstack i en mening. Jag var ute och åkte bil och då såg jag en höstack. Alltså fatta, otroligt bra att läsa böcker. Jag behöver nog inga skor. Men om man ska köpa skor. Jag menar, de här skorna kostar 30 kronor och det är Lacoste. Om man nu vill ha märkesskor. Så att man kan köpa väldigt mycket billiga kläder. Och förr i tiden, vet inte om det är lika vanligt nu, så broderade många. Här har ni. Då hade man den här uppsatt på väggen. Ni ser, här finns det små ugglor. Och då satte man upp den här på väggen och sen bakom den så hade man handdukar. Och då är det någon som har suttit och broderat det här. Jag kan inte brodera faktiskt. Min mormor, nej men framförallt min farmor broderar ganska mycket. Här har vi en gammal hyvel. Om man ska hyvla träd. Och så finns det olika typer utav, 20 kronor för en sån här. Jag har några kompisar som faktiskt köper gamla dukar för nästan ingenting. Som har mycket spetsar på sig och mycket broderier. Och sen syr de blusar och kläder. Och så lägger de in alla de här broderierna som detaljer. Det är väl ett bra sätt att använda gamla handdukar och gamla spetsar. De här spetsarna är virkade. Här har ni också spetsar. Men de här är virkade. Men då kan de köpa det här tyget. Och sen så gör de en kjol utav det. Eller någonting annat. Så man kan använda gamla grejer för att göra nya saker också. Ja, den där skulle jag vilja ha nästan. Titta! Nej, den var inte till salu. Det står ej till salu. Den här skulle jag vilja ha och elda i på vintern när man ska grilla korv. Synd. Den ville jag ha. Nu ska vi gå vidare här och titta. Ja, vet inte. Jag har så mycket. Kläder är lite speciellt tycker jag. Jag köper inte så mycket kläder. Faktiskt. Nu ska vi vända om och se om jag kan gå in i hönshuset. Vi går ut härifrån. Det stod så mycket människor vid hönshuset så att jag hoppas att de inte är kvar. Jaha, det här är vaxböna. Vaxböna. Och luktärter. Här vet jag, och det luktar så fantastiskt gott av de här. Helt otroligt. Här bor hönsen. De har
världens paradis här inne, alla hönsen. Här inne. Ska se om vi ser några höns. De har ett litet hönshus på hjul där. Vart är hönsen? Vi ska se vad det står på skylten här. Här bor tuppen Roger med sina Hedemora hönor. Hej på er! Ska vi se om vi får in er här. Här inne bor hönsen. Och de har det fantastiskt bra här. Det är tuppen som är där. Här har vi tuppen Roger, hette han, med sina Hedemora höns. Och de går och pickar. Här har vi också några som äter. Då äter de rester ifrån restaurangen. Och sen har de otroligt mycket, alltså här finns det mycket gräs och frön som de kan picka i sig. Ja, skulle jag vara höna. Oj, där kommer en skata och ta lite grejer också. Om jag skulle vara höna så skulle jag vilja vara höna här. Och få en hel bakgård full med växter och frön. Det finns gamla hus här också. Jag tycker om de här trähusen i Mörsil. Ser ni? Här finns det till och med ett litet torn på det där huset. Eftersom Indalsälven går här nere. Man ser Indalsälven där. Så är det många som forslade träd. De högg ner en massa träd här. Och sen så följde det hela vägen till med Indalsälven ända till Sundsvall. Så många utav träbaronerna kallar man dem. De hade stora hus utefter Indalsälven. Så ja, det kanske är någon träbarons hus, vem vet. De har konferensgårdar här också. Jag ska se, ja men titta, jag törs nog gå in här. Någon gång så har vi varit på konferens här. Och här inne så kan man hyra en konferens, att man kan ha konferens här. Det finns ju även att man kan äta som en liten matsal här uppe. Ska se om vi törs gå in här. Oj! Där har vi hönshuset. Där ska vi inte gå in nu tror jag. Men om man fikar kan man även sitta här på övervåningen. Så kan man titta ner. Här. Här är dammen. Nu ska jag gå ner och se ifall jag kan dricka en kaffe och äta en chokladtårta, en kladdkaka till frukost. Världens bästa frukost just idag. Sen idag så ska jag åka iväg till Östersund. Så jag är på väg till Östersund. Jag har inte träffat min äldsta son Johannes sen i början av juni. Och det tror jag aldrig har hänt. Att det har gått 2 månader innan jag träffar honom. Så det ska bli fantastiskt trevligt att få åka till Östersund. Imorgon, jag jobbar på en gymnasieskola som heter, alltså den är medlem i Jämtlands gymnasieförbund. Och i Jämtland så finns det 8 kommuner. Och då ska vi ha en studiedag. Alla JGY-skolor runt om i 8 kommuner
ska ha studiedag imorgon. Och då ska vi vara på Varientinskolan i Östersund. Och då tänkte jag att då passar jag på att åka redan på söndagen till Östersund för att träffa min son. Vi ska gå ut och äta sen i eftermiddag. Då kan jag äta kladdkaka till frukost. Och sen så går vi ut och äter, så får det bli min middag. Så det blir en knasig dag när man äter. Ja, jag ska se om det är någon folk här inne. Annars så ska jag beställa en chokladtårta. Här inne. En kladdkaka. Så kanske ni kan följa med. Nej, det är alldeles för mycket folk här. Många tycker inte om när man filmar live och de blir med på film. Så jag säger hej då från ett kretsloppshuset i Mörsil. Och sen är jag med i chatten och snart finns det undertexter. Nu ska jag se om jag kan avsluta. Hej då allihopa, jag är med i kommentarerna.